Hur många miljoner ton gods per hamn hanterade Sverige 1920 respektive 1995? Och jag ser ju här att har jag riktigt tur så behöver jag bara kontrollera ett värde. Och om jag väljer 1995 så är jag säker på att jag bara behöver kontrollera ett värde. Så vi tittar på 1995, för det gör ju att jag snabbar på mitt val. Om jag skulle ha valt 1920 så skulle det ju kunna ha blivit 20 här och då måste jag även kontrollera 95. Så jag tittar på 1995. Och så tittar jag på antal miljoner ton gods. Det är två här uppe har vi och det är då ungefär 120 miljoner ton. 120 miljoner ton. Och så sen ska jag dela det med antalet hamnar. Och jag ser att antalet hamnar, det är ju den här, de minskar nästan hela tiden. Och jag ska läsa av antalet hamnar här och det är 90 då. Sådär. Och vad blir då 120 delat med 90? Jag tar och stryker nollorna så får jag 12 delat med 9. Det här är en siffra som blir lite större än 1, men definitivt mindre än 2. För att det här skulle bli 2 så skulle du vara 18 här uppe. 18 delat med 9 är 2. Så jag har bara ett som ligger i närheten av 1 och det är den här. Och eftersom att här var det miljoner ton så är ju svaret miljoner ton här då. Och då väljer jag svarsalternativ A som mitt korrekta. Jag kan även, om jag får tid, kontrollera att det blir 0,1 om jag jämför, eller om jag tittar på året 1920. Då tittar jag på hur många miljoner ton som hanterades. Det är 20. Antalet hamnar, de ligger någonstans kring 250 kanske. 20 delat med 250. Sådär, det är detsamma som 2 delat med 25. Ja, vad är 2 delat med 25? Ja, det är inte 0,5 i alla fall. 0,1 låter ju mer rimligt. Och hur kan jag få fram det här då? Jo, om jag delar, eller förlåt, om jag förlänger med 4 både uppe och nere här. Om jag förlänger med 4 där så får jag 100. Och förlänger med 4 där så får jag 8. 8 hundradelar, det är lika med 0,08 som är ungefär detsamma som 0,1. Så ja, det verkar som om det där stämmer också. Men som sagt, på högskoleprovet skulle jag ha inriktat mig på att titta på 1995 och bara på 1995 och sen gått vidare.